Hello everybody! This is Anno Domino från Finland. Nu ska vi visa hur man firar finsk jul. Och vi vill önska alla våra kära Facebookvänner och alla andra eller släktingar och skit. Alla våra kära Facebookvänner och alla andra eller släktingar och skit. En god jul. Och så här firar man i Finland. Jag har lärt mig jättebra ackord på gitarr. Anno Domino önskar god jul. Anno Domino önskar en god jul. Nu kommer, nu har jag bjudit in Benny Hill också. Han kommer här. Här är jag. Och vi dricker till Finland och Sverige. Ja. Kippis, kitos. We wish everyone a happy Christmas. Vad jag fick från Henry här. En grön julflaska Listerin och en toaborste. Det var det mest romantiska jag fått i hela mitt liv. Två köttbullar och en sillbit. Vi önskar alla en god jul. Yes. Nu kan ni också njuta av vi sitter här i Finland. Vi har det jättebra. Vi äter 37 köttbullar och två sillar var. Anno Domino önskar en god jul. Anno Domino önskar en god jul. Finsk jul. God jul. God jul. Wow! Ja. Awesome.